En helt ny video. I dagens video tänkte jag visa hur jag sminkar mig. Så min sminkrutin, och jag kommer berätta lite om vilka produkter jag använder, vad de heter. Och sen snabbspolar jag när jag har på mig sminket. Så vi sätter igång. Jag börjar alltid att smörja mitt så. Sen använder jag en matte moisturizer för oil clearing, också från det där. Och den heter Tint Miracle Hydrate Foundation Natural Health Look. Och det är nummer 010. Det är en vanlig foundationborste. Så använder jag bara ett puder, Maybelline New York. Det ser ut så här, och det är i 120 Classy Every. Och jag tar bara en total. Efter det så tar jag ett bronzing MAC powder från MAC, och det är i färg golden. Den ser ut så här. Och då tar jag Max, och det är färg soft frost, och till den har jag ingen borste, så jag tar bara på fingret. Den ser ut så här, och det är till ögonbrynen. Thank you.
Sen använder jag en Diamond Glow by AI Studio Maybell från Maybelline New York. Och det är 04 Diamond Glow heter den. Och jag använder bara den rosa och den vita och blandar ut det. Den heter Hype Nose. Jag ser mitt smink bättre. Kanske blir bättre om jag stänger av ljuset. Okej, så här ser mitt smink ut. Lite naturligt. Och jag gillar det. Hoppas ni gillar här videon. Så ses vi i en vlogg framöver. Hej då. Glöm inte, gilla, prenumerera och kommentera. Hej då!